På 1400-talet uppfanns boktryckarkonsten i Europa av Gutenberg. Han kom på idén att använda löstagbara typer för att trycka med. På så sätt kunde han snabbt pussla ihop nya sidor. Boktryckarkonsten innebar att det blev väldigt billigt att lagra idéer och meddelanden i skrift. På så sätt kunde nya tankar färdas över Europa. Boktryckarkonsten spelade stor roll för hela samhällets utveckling. Makthavare kunde trycka propagandablad, författare kunde skriva böcker och tidningar blev billigare. En person kunde komma på något som trycktes i tidningar och skrifter. En annan person kunde läsa om idén och bygga vidare på den. Det var mycket tack vare detta som tidiga naturvetare som Copernicus och Galilei kunde utveckla den tidiga naturvetenskapen. Eftersom Europa var splittrat i många små kungariken och furstendömen var det svårt för makthavare att kontrollera den nya tekniken. Detta blev en bra grogrund för fria tankar. I Kina hade man redan uppfunnit boktryckningen, men eftersom det kinesiska alfabetet inte är uppbyggt av bokstäver utan består av individuella tecken för varje föremål, blev det svårt att snabbt pussla ihop nya sidor med hjälp av typer. Boktryckarkonsten blev inte lika praktisk för kineserna. Kina hade också ett mycket stabilare och mer välorganiserat samhälle än Europa. Det var lättare för makthavare att kontrollera vad som skrevs och lästes.